Lördag har blivit söndag och vi som har jobbat här i programkontrollen ikväll, vi önskar godnatt och säger väl mött igen senare denna dag. Vi har ju mycket att se fram emot här i kanal 1. Kungaparets statsbesök i Italien och Vatikanstaten till exempel 19:15. Nyheter ifrån Aktuellt förstås och utrikesmagasinet 8 dagar som sänds klockan 20:15. Och så David Leans film Bron över floden Kwai som börjar klockan 21:15 söndag kväll. Men nu tackar vi för visat intresse och till Jan Johanssons toner av Brudmarsch från Medelpad säger vi godnatt, godnatt. Fish for love.